Så då gör vi att vi så ska kunna som sätta mig att göra det. Att man täcker av och att det som så. Och samla in och kontrolla och så. Hitta rummet i morgonljuset av en mynd, av någon sauna, av en scena, i någon film. Vi börjar bräcka ska poppa. Hitta pratet i morgonbordet, här ut vars behöver året. Du läser av mina blusor och börjar texter en marchar. Du smiler och du förstår, du ställer.